Nu ska vi gå in i köket och titta i köket. Och här är Tivas och Thomas sovrum. Här sover de. Badrum. Tvättmaskin och torktumlare. Och här är Alex stora rum. Och en härlig utsikt. Och vardagsrummet. Och Kims rum. Och så har de ju altandörr här, men nu kanske det är låst. Nej, det var öppet. Så.